kom att dröja väldigt länge innan det blev någon mer vandring den här våren, sommaren, med de trasiga fötterna jag fick i Skåne. Och vi är ju inte alls tillbaka i Skåne. Det skulle bli sommarvarmt här och då vill vi hellre ha lite mera vatten längs vår vandring. Så att vi är tillbaka på vår kära Sörmlandsled. Vi är dessutom tillbaka i Åkers styckebruk där vi slutade för, det var förra eller förra hösten. Den här gången går vi anslutningsleden ner till huvudleden och sen fortsätter vi i riktning Malmköping. Så vi hoppas att vi ska få några fina dagar här och att vi ska hålla oss hyfsat hela. Det är en strålande fin dag idag. Det blir varmare sen, men idag är det alldeles lagom. Den här gången när vi passerar Lennelskärret i juni så är det fullt med ängsnycklar, alltså en orkidé, precis som det ska vara. Så vackert här. Sån vacker dag. Perfekt. Det är så vackert. Och det är en så fin dag. Jag har sagt det för många gånger nu, men det går ju inte att beskriva faktiskt. Jag måste säga att 16.1 är en riktigt fin anslutningsetapp. Men nu har vi kommit fram till Harsjöhult och då går vi in på 17 som är en av ledens kortaste, men också en av mina favoriter. Så den här dagen kommer ju bara fortsätta strålande. Älskade lilla Trullsjön. Måste alltid vara med på filmen här. Och så blir det nog ett bad. Och jag skulle vara duktig och tejpa förebyggande för att testa. Och vad händer? Klistret trycker rakt igenom tejpen. Och så här ser min socka ut nu. Min nya socka som jag just köpt för flera 100 spänn. Nu är den förstörd för alltid. Så berätta inte för mig hur man gör när man tejpar fötterna, för det fungerar inte. Nu är jag sur. Ja, den här växten står en skylt om. Och då är det antingen mellanlummer eller plattlummer.
Så har vi kommit fram till det jättefina vindskyddet vid Finnsjön. Det är alldeles nyrenoverat. Ny takpapp, nya vindskivor. Jag tror att det är nykärat också. Jag kan inte riktigt... Ja, men god morgon här från Finnsjön. Ja, vi vaknar till en lika härlig dag idag. Det ska nog bli lite varmare. Och så trabbar vi vidare i ledens riktning helt enkelt. Ja, det börjar ju med en lika fin dag idag. Det här är verkligen propaganda för låglandsledsvandring. Och jag tror att det här är ledens vindskyddstätaste avsnitt. Från Bredsjön till Västersjön. Bredsjön, Finnsjön, Härbergssjön, Ösjön, Västersjön. 5 stycken. Där är knappast mer än en mil emellan några. Där var det mycket hyggen och ungskog på etapp 18 så här långt. Så att nu ska det bli skönt att gå in i naturreservatet Putbergen. Ganska varmt i solen. Så var det dags för en liten paus vid vindskyddet vid Härbergssjön. Det är vackert här också. Men det är inget bra bad vid vindskyddet. Det finns en plats några 100 meter åt det hållet vi kom ifrån som är mycket bättre. Okej, det var Bottallen. Inga krämpor mer. När vi är framme i Ånhammar så har vi nått etappskiftet 18-19. Och det är också här ledens allra första etapp kom till. Den har ju i sin hela sträckning fyllt 50 och är alla låglandsleders urmoder som fortfarande sköts som den gjorde från början med en förening och etappvärdar. Så att som sagt, början på 70-talet kunde man gå någon enstaka etapp här från Ånhammar. Nu har vi kommit ut på ledens längsta spång. Som är under renovering. Oj vad fint. En hög fallhöjd nu. Det har inte varit några staket och grindar så jag undrar om det någonsin går kor här nu för tiden. Trevligt när det gjorde det, men det är fortfarande lika vackert. Jo, titta! Om det inte är ett grisspår så är det ju kospår. Och en till kosäker ledmarkering.
Då har vi nått fram till underbara Ösjön. Och någon eller ett par uddar bortåt ligger vindskyddet. Här borta någonstans. Vindskyddet vid Ösjön ligger också på en fantastiskt vacker plats. Nu har vi fått bada och sitter och myser här på den här soliga klippan. Och det är precis lagom varmt. En av de nya utrustningsdetaljer som har kommit till nu när vi försöker att gå tillbaka till ett Sawyer-filter istället för vårt mer avancerade MSR. Än så länge går det bra, men vi har ju bara filtrerat ett par gånger. God morgon! Vi lämnar underbara Finnsjön där en ganska stor och tjock och väldigt försigkommen mus höll oss sällskap i både gryning och skymning. Men den verkar inte ha gjort någon skada. Vi travar vidare den här för varma, fina sommardagen mot Malmköping. Då var vi framme vid den säregna bågbron. Som alltså är en naturlig stenbro mellan två formationer. Det är ovanligt. Finns bara på några få ställen i världen sådana här konstruktioner. Och vad ska jag säga om dagen så här långt? Det är lite för varmt. Det är nog sommarens första riktigt varma dag så man är inte van. Så jag är lite seg. Det är mestadels tallskog som här. En och annan mosse. Och lite för mycket hyggen. Men egentligen ser det helt okej. Så där. Då ska vi se hur källan strax före Västersjön ser ut. Lite oljefilm på vattnet men välfylld. Så det går nog bra där. Vi tar en lunchpaus vid vindskyddet vid Västersjön. Strax efter etappskiftet in på etapp 20. Det är en trevlig plats. Kanske inte världens fräschaste. Men jag tycker ändå det ser ut som man skulle kunna bada här.
Och här blev jag sugen på att orientera. Men jag kan inte påminna mig att jag någonsin har sprungit i de här krokarna. Det ser ju ut som jättefin spännande terräng. Så där ja. Här har vi 4 socknar att välja på. Dunker, Lilla Malma, Hyltinge och vi kör mot Malmköping. Jag har glömt att säga det. Jag kommer fram till Malmköping och det var det mål vi planerade för. Men nu har vi checkat in här på campingen och så har vi ätit hamburgare och druckit bärs och provianterat lite. Och så ska vi försöka fortsätta till Hälleforsnäs. Vi ligger här i skuggan och har det skönt på kvällskvisten. God morgon! Klockan är strax efter 9 och det är redan riktigt varmt. Det ska bli 28 grader idag. Vi ger oss ut på en halvt oplanerad 4:e etapp och kommer väl fram till Hällaren i eftermiddag. När vi nu lämnar Malmköpings bad och camping bakom oss. Efter några få minuter har vi kommit till toppen på den pyttelilla slalombacken som verkar vara i drift. Det är väl en 3 svängar dit ner. Men jag trodde allt sånt här var nedlagt så det är ju imponerande. Etapp 21 som vi är på är ganska speciell. För som ni troligen hör så har vi en stor väg där nere, när jag glömt vägnumret. Men ändå fint här uppe när vi går på en ås hela vägen. Så att, jo, men den är väl värd att gå den också. Vi får se på slutet. Källan här på etapp 21 fungerar fint. När vi nu är på gamla landsvägen så är vi också på en mordplats där rånarna Gert och Tektor väntade på postdiligensen den 1 september 1874. Och när vagnen stannade så sköt de, men dessvärre så var det inte postdiligensen. Så de sköt en helt slumpmässig kusk istället. Ja, det är en vacker äng med invasiva lupiner. Det går ju inte att säga annat än att de är vackra de också. Etapp 21 måste ju vara en av ledens mest lättgångna. Men jag tror också att den har ledens fulaste etappslut. Och här avrättades för övrigt de mördarna med postdiligensen längre bort. Det var Sveriges sista offentliga avrättning 1876. Var då någonstans, undrar man ju. Äntligen! Det har varit så dåligt med bad på den här turen. Nästa vindskydd ligger vid sjön Hällaren. Det är lika fint som de andra. Perfekt med badbrygga.
Det är ett rejält väderomslag nu när det har regnat ganska många timmar här på morgonen. God morgon! Vi har vaknat här efter turens sista natt vid Hällaren. Från 28 grader och sol igår till 18 och regn idag. Och vi går till Hälleforsnäs och avslutar där. Ska se hur mycket vi ska ha av sån här snårskog idag. Man blir ganska duschad efter regnet som var i morse. Och så får jag testa blöta fötter också, apropå skavsår och sånt. Det finns en fin rastplats här vid sjön Stora Gyringen. Där man kan få upp ett litet tält. Men det är ju ingen vattenaccess här. Inte nog med att det inte går att bada, man kommer nog faktiskt inte åt vattnet överhuvudtaget. Och det tycker jag är besvärligt på en lägerplats. Det har inte varit jättemycket barkborre. Men här ser det för trist ut. Där var vi nästan framme på vår tur som blev 5 dagar till Hälleforsnäs istället för 3 till Malmköping. Men det har varit fantastiskt fina dagar. 28 grader varmt igår, men det var helt okej för det var junifräscht ändå. Lite regn i morse, men nu har det blivit en strålande dag igen. Vi har testat kroppar och utrustning för att vara redo för sommarens större utmaningar. Och det ska väl till lite justeringar. Sambon har sjöar i sina Gore-Tex-kängor eftersom det rann in från benen. Så då var det bättre med trailskor idag. Då är man också blöt men med chansen att torka. Jag ska säga att etapperna 16, 1 och 17 är riktigt fina. Sen är det helt okej för det fortsätter att vara väldigt lite väg och det tycker jag är viktigt att man får gå i terrängen. Men ingenting man riktigt kommer ihåg. Vi avslutar här på den fina ön i Bruksdammen innan vi går till tågstationen i Hälleforsnäs och åker hem. Tack för den här gången. Ha det bra. Hej då.